31, 30, matte 2b, matte 2b se vux. 31, 26 i matte 2c. Jo, vad ska vi göra? Skulle leta efter x och y. Okej, ska vi titta på ano då? Skulle vi vilja att x adderar med 70 är lika med 180 grader. Det ska vi säga då. Fyrhörning. Skriven i en cirkel. Då har vi subtraherar med 70. Subtraherar med 70 grader. Grader där. Så har vi x är lika med 110 grader. Och sen har vi, tar vi en annan penna. Y adderar med 115 grader är lika med 180 grader. Och det är samma sak där. Fyrhörning. Inskriven skulle vara där. Inskriven. Inskriven här också. I en cirkel. Okej. Så har vi minus 115 grader. Minus 115. Så har vi y är lika med 5. Den här blir 7. 6. 65 grader. Så x är 110. Och y är 65 grader. Och sen har vi b också. Ska vi titta på den. Vad heter den här? Så har vi x är lika med 90 grader. Ska kolla om vi kan hitta den. Nej, inte den. Nästa kanske. Där. Den heter så här. En randvinkel på en halv cirkelbåge är alltid 90 grader. Så randvinkel på en halv cirkelbåge kan vi använda som motivering. Randvinkel i en halv cirkel båge som en motivering då. Och det är samma sak med y är lika med 90 också. Det är samma motivering för dessa två.